vet ikke hva slags knute dette her jeg tror det heter en øyespleis. Poenget at vi befinner oss på knutepunktet mellom øst og vest. Nærmere bestemt Tallinn. Nå har estlenderne fått smaken på demokrati, og første gang på lenge de herre i eget hus. Hurra! Området preges av trange smug og sjarmerende gamle hus, og det hit til gamlebyen at turister myldrer for kanskje å oppleve litt en kultur og en historie som også har vært en del av vår egen. Men som inntil for få år siden var hermetisk stengt, men det var før Sovjetunionens fall. Estland fikk sin selvstendighet i 1991. Mange var nysgjerrige da grensen ble åpnet, og igjen kunne man seile fritt til nye havner, og det gjorde man. Den estiske stat kjøpte da også Østersjøens største skip. Den unge nasjonen, med bare 1,4 millioner innbyggere, døpte landets nye stolthet for Estonia, selvfølgelig. Den symboliserte en fri stat, hvor man skulle kunne sette kursen selv, og skipet var et nasjonalt symbol. Estonia forlot havnen her i Tallinn og satte kursen mot Stockholm, hvor det også var et svensk shippingfirma med på eiersiden. MS Estonia var en stor og moderne ferge, bygget i 1979 i Tyskland. Skuta var viktig for handel og var populær hos finner, estlendere, svensker, men også hos nordmenn. 90 mennesker reddet etter fergeulykken i Østersjøen i natt, men det frykt for at flere hundre omkommet. Den fasansfulla synen i gryningen var massor av tomma flytvästar och upp- och nedvända räddningsflottor. Estonia-ulykken den värsta i skandinavisk skipsfartshistoria. Den 28 september 1994 skulle MF Estonia ha anløpt Stockholm klockan 9:30. Været den dagen var dålig, med vind på mellom 20 og 25 meter per sekund og opp til 10 meter høye bølger. Til forskjell fra andre skip i området gikk Estonia for full maskin den kvelden. Det enorme skipet var ustoppelig i all slags vær, trodde man. Estonia, Estonia. Mayday, mayday. Silja Europa, Estonia. Estonia, Silja Europa. Are you calling mayday? Estonia, what's going on? Can you reply? Det som skedde var utifrån vad jag såg att helt plötsligt så lägger sig båten på snedden och flickorna som står och står i baren och säljer de får allt som står i baren över sig och faller till golvet. Samtidigt så faller massvis av människor rakt in i väggen, bryter armar och ben. Och för ett ögonblick så blev det en alldeles förvånande stämning. Människor har inte riktigt fattat vad det är som har hänt. Estonia, Estonia. Mayday blev sent ut från skipet. Men på grund av strömbrudd fick man inte uppgitt position, något som försinket räddningsoperation. Passagerfärgen MF Mariella var den första på plats på olyckesstället en timme senare. Först 2 timmar efterpå ankom det första räddningshelikoptret. Av et totalt antall på 989 mennesker ombord på skipet ble bare 137 reddet. Ulykken krevde 852 liv. 501 av de omkomne var svensker, 6 var nordmenn. Dødsårsaken var drukning og nedkjøling. Bare 92 av det totale antall omkomne blitt funnet. Katastrofen var et faktum. Hvordan kunne dette skje? Alla de som är skadade har ju oerhört svårt att i det läget att komma någon vart alls. Jag kommer starkt ihåg, speciellt en kvinna som jag möter när jag kommer ut på däck. Hon har brutit antingen ena eller bägge benen och hon vädjar till alla att hjälpa henne och få tag i en flytväst. Men, och till sist lyckas vi ge henne en flytväst, men det var djungelns lag som gällde där.
Konklusjonen fra havarikommisjonen var at bauporten hadde løsnet, og at fergen derfor tok inn vann og sank. Mange etterlatte ønsket å heve skipet. De ville lete etter andre forklaringer, samt få opp de savnede. Dette ble stanset av svenske myndigheter, som hevdet at det fantes både etiske og økonomiske hindringer. Den svenske regjeringen ønsket å begrave skuta der den lå, under en enorm betongkappe. Skeptikere mente at det ville være i sannhet å trekke et hemmelighetens slør over det hele, og forslaget ble da også stanset. I tillegg fikk dykkerne taushetsplikt og kunne ikke uttale seg til andre enn havarikommisjonen om hva de hadde sett. Dokumentene om hva som var av last ombord ble også hemmeligstemplet. I 1995 blir Estonia-traktaten signert, og havaristedet erklært for fredet. Det ble innført et forbud mot å nærme seg vraket. Disse tiltakene gjorde at mange ble mistenksomme, og konspirasjonsteoriene begynte å svirre. Men kanskje var ikke skipet bare en festbåt for svensker på vei til baltiske lavkostland. I 1994 var den kalde krigen definitivt over. Sovjet lå der i ruiner, men Vesten var fortsatt interessert i teknologien derfra. Og den økte turiststrømmen over Østersjøen gjorde lettere for militære etterretningsorganisasjoner å smugle sensitivt materiale. Kunne virkelig Estonia ha blitt brukt i denne smugletrafikken? Var passasjerer og mannskap ofre i en større spionvirksomhet? For å få svar oppsøkte jeg en journalist hos Dagens Nyheter i Stockholm. Du har vært med på å dekke Estonia-saken siden dag 1. Forstår du at det oppstår konspirasjonsteorier? Ja og nei. Ja, så til videre at her finnes en stor gruppe anhørige som tar hverje halmstrå når da mange utlenske medier, framfor alt tyske og estniske, har varit ganska oansvariga och publicerat fullständigt sanslösa uppgifter. Så länge det inte finns någonting som bevisar alla dessa konspirationsteorier. Jag har ingenting emot en god konspiration, det har ingen journalist, men den måste vara rimlig. En rimlig grund till misstanke, mente den amerikanske förrättningsmannen och äventyren Greg Bremis att det var. Han dykte upp i Östersjön. Som amerikaner var han inte bunden av traktaten som förbjöd dykning vid vraket, siden det låg i internationellt farvatten. Han erklærte at han ville gjennomføre en større undersøkelse av hele skipet med flere dykkere. I think they want to conceal the cause of the sinking. Hvorfor skulle finsk, svensk og estnisk regjering dølge någonting som har med sanningen å gjøre? Dykkerne til Bremis fant et hull i skroget like ved bauporten. De tok med metallbiter fra funnstedet til analyse i Tyskland og USA. Analysene fra begge var entydige. Det ble funnet spor av sprengstoff i prøvene fra funnstedet. Meierverftet, som hadde bygget skuta, la fram sin egen omfattende rapport, som konkluderte med at havariet skyldtes tre bomber som hadde vært festet til bauporten. Og russiske agenter skulle angivelig stå bak. De taler mot bedre vetende. Jeg har papper fra den seismiska institutionen vid Helsingfors universitet, och de konstaterar att hade där varit en explosion, även en liten, så hade den hörts vid det finländska fastlandet, och det fanns ingen. Men så dyker det upp en svensk tollchef som sätter saken i ett nytt ljus. Ja, någon gång i mitten på september så blev jag uppkallad till min närmsta chef, och han sa att vi skulle upp till tulldirektören på ett möte. Då infann mig där och så gick vi upp till tulldirektören och då berättade han att med Estonia så kommer en bil med sådant bilnummer och den ska inte visiteras. Och inte visiteras, jag då ställde frågan. Ja, det är, vem har sagt det? Ja, det är order, fick jag till svar till tulldirektören. Ja, från vem då? Ja, från högsta ort. Och vad hände? Ja, jag gick fram och sa att tullen höll kontroll och då tittade han lite på mig, men han ställde inga direkta frågor. Så jag vill titta lite i bilen. Men det blir jag sa att det blir en liten fejkad visitation, för och det jag ser det är bara jag som ser. Och lyckades med att öppna några kartonger och så som jag uppfattade det som så var det militär elektronik i kartongerna. Då fick jag telefonsamtal på morgon att det kom en bil till och så fick jag bilnummer. Det var nästa transport då och det skulle vara samma procedur.
Och det jag såg det var ungefär samma innehåll, militär elektronik. Det kom också fram att myndigheterna visste att Estonia var brukt till att smuggla militärt materiell. Tidigare var det blivit avvist som en ren konspirationsteori. Vad sänket Estonia? Besättningen framförallt som hade inte var van vid så motorstarka fartyg, maskinstarka fartyg och man körde för fort och man var angelägen om att alltid hålla tidtabellen för det gjorde man i Sovjetunionen och då höll man också i det här fallet tidtabellen. Det var gamla sovjetiska strukturer. Här på Djurgården i Stockholm befinner sig minnesmärke över de omkomna från Estonia som pårörande kan besöka. Det ligger där som en öppen bauport. Det är alltid obesvarade spörsmål efter en så omfattande och tragisk händelse som Estonia-katastrofen. Men ett förhåll är på det rena. För de efterlatna är deras kära borta för alltid. Uansett.